Välkommen att fira högmässa idag på den 12:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är friheten i Kristus. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio och tv. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstads pastorats hemsida och sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag följer vi tredje årgångens texter och de finns på sidan 1511 och 1512 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftkollekt som går till rekryteringen till kyrkans vigningstjänst. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Och swishnummer det hittar ni i bänkraderna, det ligger där. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. Och på grund av rådande läge så kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar alltså endast ut brödet. Våra oblater är glutenfria. Jag ska också påminna om orgelkonserten klockan 18 ikväll. Marcus Thorén är det som spelar. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då så lyssnar vi snart till klockorna. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan. Och förstånd att inse skillnaden. Ja, de här orden kommer ifrån en bön. Sinnesrobönen kallas den. Och den finns med i A-rörelsens verksamhet. Den är sprungen därifrån. A är ju anonyma alkoholister. Under en period i mitt mer aktiva prästliv så fick jag förtroendet och uppdraget att vara själavårdare i en sådan grupp. Här möttes män och kvinnor i många olika åldrar och från många olika håll och utbildningar. Och man hade en sak gemensamt. Och det var att man sedan lång tid var fångna i alkoholens grepp. Många hade förlorat mycket under åren. Arbete, körkort, livskamrat och till och med kontakten med sina egna barn. Varje möte innehöll några ritualer som skapade en trygg miljö och kändes relevanta i sammanhanget. För varje medlem påbörjades ett stort förändringsarbete som handlade om att läkas, att känna sig accepterad, respekterad, upprättad och inte minst fri ifrån alkoholens grepp och fångenskap. Att uppleva en slags fångenskap kan nog av många av oss kännas igen utan att det behöver handla om alkohol. Den här tiden som vi har levt i under vår och sommar, coronatiden, den kan nog många känna som om den har hållit oss fångna och tagit bort friheten ifrån oss. Den har fört med sig rädsla, oro, ensamhet, isolering, arbetslöshet, konkurser, relationer som ställts på sin spets och ibland gått sönder. Den här tiden, coronatiden, innebär och kommer att innebära ett stort förändringsarbete. I vårt eget förhållningssätt, i förhållningssättet till varandra, i organisationer, på arbetsplatser, i världen. Läkning, acceptans, respekt och upprättelse känns som viktiga ord även här. Så Gud, ge oss sinnesro att acceptera det vi inte kan förändra. Mod att förändra det vi kan och förstånd att inse skillnaden. Så låt oss tillsammans be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud, som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Gud, med hela din skapelse ropar vi efter den frihet som Kristus lovat. Tack för att du låter stumma tala, rätar krökta ryggar och ger oss hälsa och kraft. Befria oss till kropp och själ genom din heliga ande, nu och alltid och i evighet. Amen. Vi ska läsa dagens gammaltestamentliga text. Och den är hämtad ifrån den andra Moseboken. Och det är en viktig del utav trons grundläggning, kan man säga, för att det där Moses lägger ut budorden. Och det stycke vi kommer till nu, det handlar om att människan behöver en omväxling mellan arbete och vila. Det handlar också om att jorden behöver en omväxling mellan tjänst och vila. Och det handlar inte minst om att människan ska visa barmhärtighet mot de sämre ställda. Och vi läser då ur andra Mosebokens 23 kapitel,
verserna 10-12. Sex år ska du beså din jord och bärga dess gröda. Men det sjunde året ska du låta marken vila och ligga i träda. Då kan de fattiga i ditt folk få sin föda från den. Det som blir över kan de vilda djuren äta. Så ska du också göra med din vingård och dina olivträd. Sex dagar ska du arbeta, men den sjunde dagen ska du upphöra med arbetet, så att din oxe och din åsna får vila, och slavkvinnans son och invandraren får hämta krafter. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. När Paulus skriver till församlingen i Galatien använde han Abrahams hustru Sara och hennes tjänstekvinna Hagar som bild för att visa att de troende är fria i Kristus. Vi läser från Galaterbrevets 4:31. Till och med 5:6. Vi är inte barn till en slavinna utan till den fria kvinnan. Till den friheten har Kristus befriat oss. Stå därför fasta och låt ingen lägga på er slavoket igen. Hör på vad jag säger er, jag Paulus. Om ni låter omskära er har ni ingen nytta alls av Kristus. Jag försäkrar er igen, var och en som låter omskära sig är skyldig att hålla hela lagen. Ni är utestängda från Kristus, ni som söker er rättfärdighet i lagen. Ni har hamnat utanför nåden. Ty vi väntar oss i vår ande att genom tron vinna den rättfärdighet som är vårt hopp. I ett liv med Kristus Jesus kommer det inte an på omskärelse eller förhud, utan på tron som fått sitt uttryck i kärlek. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Markus. En sabbat tog Jesus vägen genom sädesfälten och lärjungarna började rycka av ax medan de gick. Då sa fariseerna till honom: "Varför gör de sådant på sabbaten som inte är tillåtet?" Han svarade: "Har ni aldrig läst vad David gjorde när han och hans män blev hungriga och inte hade något att äta? Han gick in i Guds hus. Det var när Eviatar var överstepräst. Och åt upp skådebröden som inga andra än prästerna får äta. Och gav också de som var med honom." Och Jesus sa till dem: "Sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Alltså är människosonen herre också över sabbaten." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Friheten i Kristus. Kristus som vi ofta kallar för befriaren. Den som visar vägen till livet. Vägen som finns trots all brist som finns här på jorden. Kristus. Det är många som säger att de gillar Jesus. Även om de har svårt för kristendomen, så tycker de om det de har hört om Jesus. Jag tänker att kanske är evangeliet, berättelsen vi nyss hörde, någonting som bidrar till det. Jesus och lärjungarna är ute och går och de rafsar åt sig av ax från fältet för att stilla sin hunger. Ingen fara med det, kan vi tycka. Och det är faktiskt också tillåtet enligt de judiska lagarna. Av omsorg om de fattiga så får man ta ax om man är hungrig och behöver det. Några med handen. Men lagar och regler kan ofta tolkas på olika sätt. Och för den som kan lagen på sina fem fingrar och är noga, så är det sällan så enkelt som andra kan tycka. Och här tycker de skriftlärda att det Jesus lärjungar gör, det är att skörda. De arbetar. Och det får man inte göra på sabbaten. Kanske tänker du, paragrafryttare. Och kan känna igen det från andra situationer i livet. När vi hindras i det vi vill göra eller tycker är rimligt av någon paragraf i någon bestämmelse. När Norge tycker att smittan i Värmland är för stor så stänger de gränsen. Eller när flyktingen inte får stanna för att den kom på fel dag. Eller andra mindre saker som du varit med om i situationer i ditt liv. Det kan kännas befriande att höra Jesus säga: "Sabbaten blev till för människorna och inte tvärtom." Kanske hör vi regler i all ära,
men det finns det som är viktigare. Men Jesus är inte emot lagen. Kristus pekar på det som är viktigare, det som ligger bakom lagen. Han säger inte att vi kan göra hur som helst och inte att lagen har fel. Men han lyfter perspektivet till en annan nivå. Varför finns lagen? Jo, för människornas skull. Och så skiftar han fokus från det yttre, det som är skrivet, till det inre. Tankarna bakom, meningen. Det är som att han vill kalibrera om eller ställa om vårt inre, vår inre kompass. Han vill befria från bokstaven och ge liv. Vi kan inte förlita oss enbart på skrivna regler, men vi kan förlita oss på Kristus. Det behöver vi, tänker jag. Pride-vecka har det varit. Igår var det Pride. Det är en påminnelse om det. Vilka regler, skrivna eller oskrivna, vilka attityder hindrar människor från att verkligen få leva idag? När människovärdet inte respekteras är någonting skevt. Och det reagerar Kristus på. Och så har vi klimatfrågan. Vems agenda styr hur vi kortsiktigt har kramat ur allt för mycket ur jordens kapacitet? I andra Mosebok finns både människorna och djuren, naturen med i att vila den sjunde dagen, ett sjunde sabbatsår. Det är att leva inte bara för sig själv utan också med tanke om det som finns runt omkring oss. Det Kristus vill är kärlek och barmhärtighet. Kristen tro värnar om livet. Allas liv. Kristus vill att vi lever på ett hållbart sätt. Både hållbart för oss själva, för människor omkring oss, för de som kommer efter oss och för djur och natur. Och då behöver vi friheten i Kristus. Den som får oss att fokusera på det som är viktigt. Därmed inte sagt att det blir enkelt. Hela det andra kapitlet i Markusevangeliet beskriver händelser där de skriftlärda blir provocerade eller förbryllade av det som Jesus gör. Han gör inte anspråk på att ta bort lagen, men flera gånger så gör han på ett helt annat sätt än man förväntar sig att en rättfärdig ska göra. Det är som att han visar att lagen är ett provisorium, något att förhålla sig till i väntan på att han skulle komma. För judarna före Kristus, när templet hade fallit, så var sabbaten och omskärelsen de viktigaste tecknen på Guds folk. Man firade sabbat och pojkarna omskars. I texterna vi hör idag så är det de två sakerna som det diskuteras om. I Galaterbrevet, i Galatien, så är det diskussionen om omskärelsen som splittrar och upprör. Ska man eller ska man inte? Vad är rätt och fel? I Markusevangeliet är det Jesus hantering av sabbaten som upprör de skriftlärda. Och Paulus i Galaterbrevet, han är riktigt upprörd. Ni kan inte gå tillbaka till lagens ord nu när Kristus har gett er livet. Jesus visar att nu har något större kommit. Människosonen är här. Det är riktlinjen vi ska följa. Det är det största.
Friheten i Kristus, det handlar om just det. Att leva i Kristus är att vara fri. Man kan vara omskuren eller inte omskuren. I Kristus ryms båda. Det är inte det viktiga, utan det är förhållningssättet. Den friheten behöver vi när vårt sätt att leva behöver förändras. När vi ställer om. När det sätt vi har tänkt på eller levt på förut inte längre fungerar. Då behöver vi det som kan leda oss in i det nya. Och då utmanar Jesus oss. Utmanar oss att lyfta oss ur våra tröga vanor, försöka se bortom våra fördomar eller komfortzoner. Vi ska inte göra vad som helst. Det är inte en sån frihet Kristus kommer med. Med Kristus i våra liv, genom hans ande, får vi leva inspirerade av kärlek. Det kan tyckas otydligt för den som vill ha raka svar på hur jag ska göra. Men svaren finns hos Kristus, i ett liv i honom. Vi följer lagar. Vi stannar vid rött ljus, men inte för att polisen har sagt det, utan av omsorg om andra i trafiken. Vi tvättar händerna, inte för att Folkhälsomyndigheten har sagt det, utan av omsorg om de som finns omkring oss och för livets skull. Ett förhållningssätt där vi blir befriade och upprättade, där vi kan möta livet och varandra i kärlek och barmhärtighet. För att det ska vara möjligt får vi vara nära Kristus. Paulus beskriver det som att det finns ett band mellan oss och Kristus. Det kommer först och ingenting ska komma emellan oss. Att Jesus befriar oss, upprättar människor för livets skull, det är en grundbult i den kristna tron. I en av våra psalmer står det: där Guds ande är, där är frihet, där är liv. Och i psalm 289: vi vill den frihet där vi är oss själva. Den frihet vi kan göra något av. Som ej är tomhet, men en rymd för drömmar. En jord där träd och blommor kan slå rot. Guds kärlek är vind och vidd och ett oändligt hem. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. I gudstjänstordningen står det att vi samlar in kollekt under nästa psalm, men det har ni redan hört, att man kan swisha eller lämna i en korg när vi går ut. Och idag är det en kollekt
till rekrytering av präster och diakoner. Och de gåvor vi ger blir till stipendier som de studerande kan söka. Och det behövs, för det är långa utbildningar och kostsamma. Så det är en viktig kollekt. Kyrkan behöver präster och diakoner. Vi sjunger nästa psalm. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för världens frihet. Gud, låt friheten sprida sig i världens alla sammanhang. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be att kyrkan ska bli befriad från förhållningssätt som kan binda människor. Vi ber för kyrkans liv, att du visar oss var vi är bundna av föråldrade tankar och stängda perspektiv. Låt Kristi frihet få råda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för vår egen förmåga till vidsynthet och nytänkande. Gud, ge oss öppna och obundna sinnen så att vi både kan ta emot och skapa frihet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kristna i andra delar av världen. Och särskilt ber vi för de kyrkor vi har gemenskap med i Borgoöverenskommelsen. Idag
för Evangelical Lutheran Church in Finland, Diocese of Turku, ärkebiskop Tapio Luoma och biskop Carlo Kaljala. För Church of England, Diocese of York, ärkebiskop John Sentamo, biskop Paul Ferguson, biskop John Thompson, biskop Alison White och biskop Glyn Webster. Gud, vi ber för dem som döpts i vårt pastorat, för Axel. Låt honom växa i tro. Välsigna och bevara honom och hans familj, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Alexander och Felicia som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som genom döden tagits ifrån oss. Margret Erna Berglind, avliden i en ålder av 80 år. Anita Danielsson, 77 år. Ruth Cecilia Edman, 91 år. Alf Åke Gustav Jonsson, 83 år. Ingrid Birgitta Karlsson, i en ålder av 69 år. Karin Elisabeth Lundin, 98 år. Ingrid Helena Häger Andersson, 92 år. Kjell Åke Johansson, 83 år. Ingegärd Margareta Kylin, i en ålder av 90 år. Borghild Johanna Paulsson, 81 år. Karl Ove Torbjörn Jagstedt, 82 år. Ulf Lennart Gustafsson, avliden i en ålder av 60 år. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud för vad de fått vara, betyda och ge. Och tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen.
Vi tackar dig, du himmelens och jordens skapare, som öppnar din hand och mättar allt levande med nåd. Du ger oss dagligt bröd, hälsa och kraft. Av åkrarnas korn och bergens druvor bereder du bröd och vin. Du dukar ditt bord för oss. Låt din ande komma över oss och dessa gåvor, så att vi får del av det himmelska bröd och den välsignelsens bägare som är Kristi kropp och blod. Den natt han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förblundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet.
Låt oss som delar detta bröd och denna bägare genom den heliga anden förenas till en enda kropp. Gör kyrkan till ett enhetens tecken så att världen kan tro. Vi prisar och ärar dig nu och alltid. Amen. Vi ber också tillsammans den bön som Jesus själv lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Kom, för nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Amen. Låt oss tacka och be. Åh Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.